Och nu är vi på väg till en notarius publicus här i Stavanger för att fixa lite grejer för den maltesiska flaggan. Och då är det bra att ha uniform så att det ser ut som att man vet vad man vill. Om du någon gång får för dig att starta ett rederi, då är du helt rätt ute, för det är ungefär det roligaste man kan göra. Fast det är en del krångel också. Signaturer notariserat, så skickar de oss vidare till fylkemannen som ska ge oss apostiller på dessa samma dokument. Jag ska berätta mer om varför vi har valt den maltesiska flaggen. Fast först ska vi tillbaka till Kristiansand och fira 17 maj. Samma. Ja, Sindre heter jag och nu ska jag ta med den fantastiska gängen här på 17 maj-färgen i Norge. Så det blir flott. Sådär ja, då har vi kommit hem till Sindre. Detta är familje och Aida. Och så de studerar samman med Aida uppe på universitetet. Så det är väldigt. Och så är det dere da, som är från Sverige alla samman, eller? Mexiko. Ja. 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 Slipp. Så har vi tre timmar. Men det är typ som studentfrukost. De gör det här varje år. 17 maj tradition. Starta dagen med lite bomber. En av de många. Ja. Och där har vi spaning nummer ett. Precis som Njord sa, man börjar dagen med studentfrukost. Spaning två, man måste leka. What's happening, Arjen? Norwegian, tricky thing to make us feel like challenged. Vad är premien då? We didn't figure it out yet. Okay. Maybe a drink? Same, I don't know. It's your turn. My turn. Yeah, you played. Ja, om jag ska spela så spelar jag hellre dragspel. Spaning nummer tre. Så här hälsar man. Man ropar hipp hipp till precis vem som helst. Hipp hipp! Hipp hipp! Hurra, hurra, hurra! Spaning nummer fyra. Obegränsad nationalism. Yeah! Spaning nummer fem. Mitt på dagen går ett barntåg. Fast om man inte har egna barn, då tar man sig hellre till närmsta båt. Och så kom vi till denna fantastiska, helt sinnsyke båten. Ja, en sån här båt skulle man ha. Ja, mannen kan göra det. Det är så små. Ja, man vill. Ja, man vill. What do you want? Please, please. 17th of May. Hip, hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! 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 Spaning nummer 6. Det finns ingen gräns för hur ofta man måste sjunga nationalsången. Ja, det finns inget. Ja, det är fint. Spaning nummer 7. Denna dag bär alla extremt vackra kläder. Hipp hipp! Hurra! Hurra! Hipp hipp! Hurra! Hipp hipp! Hurra! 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 Och sen är det dags för tåget. Hurra!
I Grimstad så det en ekstremt mye fin by, sånn at folk ikke så redd for å drite seg ut, gjøre bort seg. Så det veldig mye mer hippie-pura, veldig mye mer synging, veldig mye mer heiling på borgertoget. Men her står alle helt stille, og så det mitt første år I Kristiansand. Så jeg tenker at vi må bare heie så godt vi bare kan. Og så får vi se. Happy birthday, people! Happy birthday to you! Spaning nummer 8. Alla fyller år. Detta betyder att du kan göra precis vad som helst med ursäkten att det är ju min födelsedag. Spaning nummer 9 blir den sista. På 17 maj ska man åka båt så mycket man hinner. Men dagen därpå kommer verkligheten som en käftsmäll. So, what are you guys doing? We're just fixing the toilet. I would say spending quality time. We had a slight problem with the toilet this morning. Just a slight problem. Huvudtoaletten tycks ha rostat lite snabbare än vad vi har märkt. It fell off? Yeah, the seat fell off. Happens all the time. En av förklaringarna har vi här. Kolla här, den har suttit med rostfria bultar. Så här ser det ut under alla båtar. Man fäster anoder längs skrovet. Anoderna är gjorda I en mindre ädel metall, oftast zink. Och därför rostar de fortare än järnet. De rostar istället för järnet helt enkelt. Men vi har fler toaletter ombord och det här löser vi inte idag. Nej, vi sticker bara. Livet till sjöss, det är lite annorlunda på det sättet att man är tvungen att lösa allting själv. Yeah, and Arian, if you can just give him slack, you can take the forespring. Reversing. Good. Det är sällan man får chansen att ringa på en rörläggare eller elektriker. Och för de som går på oceanfart så kan det vara svårt att hitta ens en läkare. Så nu får vi lägga toalettbekymret I bakhuvudet och processa. En rolig sak däremot, det var att min yngste son Balder mönstrar på I Kristiansand. Jag känner att jag vill prova att slänga I dörren någon annanstans och tar upp den. Tänker inte kolla om det finns på. Jag tänkte sätta ner farten för att istället för att... Och det ser ut att vara plenty space på babordsidan där. Yes. Tjena. Det här är dag 2 för mig på båten och hittills har vi fått en vad vi misstänker kan vara en sej. Ja men absolut, ja men då vet jag vi seglar och vi seglar och seglar men så vi kommer in där riktigt så. Jag ser någonting blått. Träd. Inte så mycket att se här då. Förutom mig. Kan du se på solnedgången här faktiskt. Helt okej, men det är ju liksom inte, det är ju inte södra skärgården. Det är vårat... Här, den här coola grejen. Jag har snurrat på jättemycket idag. Ja, oh, nu har ni ju sett utsidan. Vi valde att nattsegla. För att göra lite distans. Väldigt fin segling. Och fram på småtimmarna så fick Frida dra på maskin. Där vi går just nu. Det är den enda biten egentligen av Norges kust som är helt oskyddat av skärgård.
här kan det gå Grimsjö när det har hunnit bygga upp. Men vid 8 började det blåsa igen. Jag vet inte om det syns, men nu listar vi lite. Vi har hittat balansen, jag har släppt ratten. Vi kör dit vi vill och det går i 5 knop. Först lägger vi oss i Tananger och dagen därpå går vi runt hörnet till Stavanger. Man vet ju att man är i Norge när man ser båt med extremt konstiga laster. Och innan Balder ger sig av så har han bara en sak kvar att göra. Vad heter det? Deciding whether to let Steve stand or lay down. Ja, det är mycket enklare att säga än att säga Dirk. En gång till. Vad har du gjort med skyltar här? Du måste berätta. Ja, vi har gjort Aunt Charlotte. Mm. Det är ju Van Bramen då. Det är det som vi kallar för brefock. Det var det jag menar. Det är lättare att säga. Brefock var det. Sen har vi Steine. Mm. Det är den som är högst upp. Ja, Bramen. Bramen. Rån där. Ja. Sen har vi Greta. Det är mellan. Ja, det är jättebra. Mellanråt. Jättebra. Jonathan, Jasper och Casper, fast då kan du ju läsa dem från andra hörnet. Så blir det ju... Ja, Casper, Jasper och Jonathan. Ja. Yeah. Och efter denna uppstrukturering så är det dags att lämna. Behave. You're not behaving like us. Vi har ju en trasig toalett att tänka på. Först tar vi oss till de vanliga varuhusen. Men sen fattar vi att vi måste gå till ett skeppsvarv. Så nu ska vi prova in en nyinköpt toalettstol mot vårat specialsvetsade rör. Sen är det dags att dra igen. Ungefär här i Stavanger så börjar naturen skifta. Bergen blir högre än på Sörlandet. Men jag skulle ju berätta om våra juridiska mankelemang. När vi köpte den här båten i Holland i mars, då flaggade vi in den till Sverige som en fritidsbåt. Men nu ska hon snart få maltesisk flagg och det är inte så att Malta är en bekvämlighetsflagg. De har lika tuffa krav på säkerhet som Sverige. Och det handlar inte om en skatteflykt för Get the Horizon, ett svenskt aktiebolag. Nej, det handlar om behörighet för sjöbefäl. Om vi hade haft svensk flagg, då hade vi fått föra den här båten med gäster i Sverige, men inte utomlands. För att få kaptena Bishop's Horizon över alla hav, hade vi först fått göra 4 år på sjöbefälsskolan. Fine, det har vi gjort. Men efter det hade det krävts att vi seglade minst 6 år på stora båtar utan segel. Det är alltså inte vi som har övergett den svenska flaggen, den har övergett oss. Men vi är nära nu. 2 inspektörer från Lloyds var ombord i Göteborg i 3 dagar och gick igenom precis hela båten. Och det enda som saknas nu, det är en radio survey och ett MMSI-nummer. Och det är väl ungefär som ett telefonnummer för en båt kan vi säga. Jättetråkigt ställe, men den ser välfändrad och... När vi väl har kommit hit så får vi chans att göra lite underhåll. Ljungman splitsar. Överstyrman vaskar maskin. Understyrman monterar vår nya toalett. Och kapten gör några apnävar. Sen blir det debriefing. Looking for black paint. I think we will agree to have it black. Too much. A little bit ashamed that I'm not gonna hold anymore the record. 3 weeks is the maximum I've been without a shower. Should you really be saying that on camera? Yeah, what? What did you achieve today? Not sure really. Spiced up. I vacuumed and mopped the floors. I guess Kevin. I'm
started making all the beds. I have to take and to, then we have to take now. Together. När vi lämnar Leirvik så tar vi oss in i Hardangerfjorden. Det är här Norge börjar. Vi lägger oss i en andlöst vacker liten by som heter Rosendal. Fy fan. Och det är så jävla varmt också. Mens vi insuper Norge så har vi mailkontakt med Malta. För att få maltesisk flagg måste vi ha en radio survey. Men innan vi kan ha en sån så måste vi ha ett MMSI-nummer och det kan vi bara få av maltesiska myndigheter. Det är lite moment 22. Så lägger en norsk skuta till. Två av dess besättningsmedlemmar kommer över en stund. Dagen därpå gör vi en kort seglats och landar i utkanten av fjorden vid Vinnes. På resans sista dag kommer vi till slut till bergen. Jag har fortfarande inte lyckats få den där sista pusselbiten som saknas för den maltesiska flaggen. Men en annan sak har vi löst. Den blir ju lite vinklad åt detta håll på grund av skrubbarnas alignment nere. Men jag tror att det här är så det kommer bli. Det är ju... Och så dyker han upp, inspektör Geir från Radio Holland. Ja, men jag sa innan bara... när den nästa gång ska bytas batterier på. Okej. Vilket land håller vi på i Melodifestivalen? Malta. Malta! Nu är det så fint där inne att ingen får stöka ner.